på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det dag 3 här i New York. Och klockan är 7:30. Frukosten öppnar liksom vid 8. Så vi ska hänga lite på låset där. Nej men hörni, idag så ska vi ska gå och äta på Eat by Chloe. Jag fick det förslaget av en av er och jag tittade upp det och det såg så himla gott ut. Så jag visade det för min familj och så ska vi, ja. Så vi ska gå dit och då ska vi äta det på Rockefeller Center. Rockefeller. Och sen så ska vi även kolla sax idag igen. Men vi playade ändå igenom ganska mycket av sax igår tycker jag. Men vi ska se hur det ser ut idag också. Men vi får se vad dagen leder oss. Dock är det väldigt, väldigt, väldigt kallt idag. Det är -2 och det, jag tror att det även ska snöa lite grann. Så jag har tagit på mig min gröna stickade tröja från Massimo Dutti och en vit blus från Massimo Dutti och sen ett par blå byxor. Jag kan visa det lite bättre sen. Men så det här är min outfit idag. Jag tänkte på det, jag har precis laddat upp min video från igår. Och jag tänkte på det, jag såg exakt likadan ut som jag gjorde i första videon, vilket är lite tråkigt. Ja men imorgon så åker vi hem. Vilket är lite tråkigt. Imorgon är det söndag. Jag har typ inte ens sagt vad det är för datum, men det är den 17 februari idag, en lördag. Och imorgon åker vi hem. Men jag kommer hem på måndag, vilket är så himla konstigt. Jag fattar inte riktigt hur det går till. Just det, jag fick en fråga vart vi åt frukost. Och det är på Kingside och det sitter typ ihop med det här hotellet. Som heter Viceroy. Här kan man se min outfit lite bättre. Och så drog jag på mig mina svarta marans nu. Men nu så ska vi rulla ner till frukost. Jag har full Jack and Jones outfit. Jack and Jones. CK. Och sen här har vi Philip Klein. Där bland de haters. Flash. Philip Klein. Jag har precis fått in min frukost. Och jag har tagit en avocado toast som jag tog igår. Och sen så tog jag bubble waffles. Ser ni hur gott? Gud, jag vill verkligen äta. Det är så jobbigt att behöva fota och filma allting först. Pappa tog avocado toast och eggs benedict. Eller? Mm. Mamma tog någon oatmeal och fruktsallad. Och Hugo tog en avocado toast och oatmeal. Mums. Vi har ätit klart och det var så gott. Så gott. Verkligen. Och det är så himla jobbigt. Vi var här i några dagar så vi har bara en frukost kvar. Mm. Men jag åt bubble waffles. Waffles. Och det är liksom... Jag vet inte, jag har sett sådana videos här på Instagram. Men det är när man, ja. Det var i alla fall skitgott. Men nu så tänkte vi ta en promenad i Central Park. Innan vi ska gå till lite butiker. Och första stoppet idag är Balenciaga. Mm. Jag och mamma vill till Balenciaga för att kolla lite. Kolla lite bags, kolla lite smycken. Jag funderar på om jag ska tillbaka till Philip Klein. Och köpa vad? I don't know. Men så jag tycker att vi sticker till Central Park. Let's go. Nu är vi i Central Park. Och det är så kallt. Och jag önskar bara butikerna öppnade så man kunde gå in i sax eller någonting. Men nu så, ja. Där uppe, där är det mamma och pappa. Vi tar en liten promenad. Men sen så ska vi gå tillbaka till rummet för att Hugo ska lämna kameran. Och sen... Du vill även byta tröja, jacka. Nej, det vill jag inte. Bara. Nej, men jag kommer inte göra det. Alltså för att jag har haft på mig min camo coat i 2 dagar nu och jag vill verkligen ha på mig den här. Även fast det är lite kyligt om armarna. Men just det. Ja, nej men nu ska vi väl rulla ner och hitta våra föräldrar. Vad i hela frid? Och så tittar man på mig och sen så tittar man på honom där bak.
satt oss på La Dore. Och vi ska fika lite för att vi är fortfarande lite tidiga för att alla butiker har inte öppnat än. Så jag har tagit en cappuccino och sen två stycken chokladmacarons. Och mamma och pappa tog varsin persola. Han fick två, men jag tror han beställde. Men så vi ska äta det här. Och sen ska vi kolla butik. På Balenciaga och på Zara. Och det är, alltså, jag har glömt att vlogga. Alltså det är så, jag glömt att filma i butikerna och allt sånt. Men jag vill verkligen visa allt jag har köpt. Men jag tänker att jag inte ska göra det. Så jag vill verkligen vänta tills när vi kommer hem. Men jag är så nöjd med allt som jag har köpt. Men nu så ska vi i alla fall hitta till Rockefeller Center. Och så ska vi käka på Eat by Chloe. Och sen så ska vi gå till en musikal. Och så ska vi se Phantom of the Opera. Var ska vi? Jag vet inte. Alltså jag och mamma, vi är ju verkligen inte de rätta personerna att släppa lösa i New York. För att vi hittar ingenstans. Jag har ingen aning vart vi är, Jennifer. Till Eat by Chloe och menyn ser jättegod ut. Alltså jag önskar att jag hade en sån i Sverige. För den, alltså, jag hoppas att det är gott bra. Men pappa är jobbet ställe nu och jag ska ta en avokado pesto pasta. Och så ska jag ta lite sweet potato fries som en side order. Och det här är min mat. En massa sötpommes och pestopasta med avokado och tomater. Det ser så himla gott ut. Hugo tog en guacburger eller någonting. Mamma tog en portobello hamburgare. Pappa tog en... Jag vet inte, likadant tror jag. Det är min. Vad är det? Det är också, det är en sån som... Är det där ananas? Klart och är på väg till vårt hotellrum för att lämna av lite shoppingbåsar typ. Och jag ska även sätta på mig en tjock tröja. Och sen så ska vi röra oss mot, jag tänkte säga Café Opera, men det ska vi inte. Vi ska till Phantom of the Opera. Kan blanda ihop de två. Vi har kommit hem och hunnit byta om lite grann. Så jag har lämnat av mina shoppingpåsar, men nu så ska vi rulla ner för att vi ska gå till Times nu. För att det är liksom... Squames Terror. Ja, det börjar om en timme ungefär. 50 minuter. Ja, jag har kort. Så vi behöver verkligen rulla. Och vi köpte lite snacks. Jag köpte en vatten. Eller pappa köpte. Och lite Pringles. Som jag ska snacka på under teatern. Hugo tog en water. Och lite Sour Patches. Mamma tog vatten. Biljetterna. Och peanut M&M's. De vill jag smaka vid. Nej, men så jag vet inte hur lång tid det här kommer ta. Men... men vi ses väl förmodligen när den är klar. Natt
musikalen. Vi gick i pausen för att vi tyckte inte att den var så himla bra. Så jag kan tyvärr inte rekommendera att ni ska se den när ni är i New York eller så. Och sen så var det en skitjobbig grabb bredvid Hugo som började snarka jättehögt. Och sen så började han snacka och sen så klappade han jättehögt. Och ni ser vad klappar åt och inte ens sett någonting. Men ja, så vi är nu på Times Square. Och jag ska gå in på American Eagle med mamma. Kolla lite byxor. Det har varit såna här. Och jag har precis köpt en jeans-show. Alltså det börjar snöa jättemycket. Men det är fint. Nu får vi gå. Jag är tillbaka från världens längsta shoppingrunda, känns det som. Alltså, jag och mamma, vi kan ju gå i evigheter. Alltså, det tar aldrig slut. Men nu är klockan strax efter 6 och för oss, alltså egentligen så är det typ klockan 12. Men jag är inte så trött, vilket är ganska skönt. Men det är jättedåligt väder. Så jag är inte jättetaggad på att gå ut och leta efter en restaurang. Så jag vet inte riktigt hur vi gör med det där, men ja, planen nu är väl att vi ska gå och käka. Men det vi gjorde precis är, alltså innan vi kom hem så var vi på Louis Vuitton. Och så köpte mamma ett armband. Jättefint. Och när vi var där, alltså jag såg ett så fint halsband. Som jag ska önska mig studentpresent. För att det är liksom 18k. Det är så här. Det är inget som jag är redo att köpa. För ett litet halsband. Men ja, det var så fint. Så det ska jag önska mig studentpresent. Men hur som helst, när vi är hemma, vi har gjort en hel del shopping idag, jag är jättenöjd. Jag vet inte riktigt vad planerna är för imorgon, så det blir kul. Och det ska vara bättre väder imorgon, så det blir kul också. Jag ska snacka ihop med min familjen och så ser vi vart vi tar vägen. Men jag är så hungrig nu, så jag måste verkligen äta. I'm starving. Oj, vänta. Kan du lysa med ficklampan? Mm. Hugo står här och håller. Du måste ha den sådär. Alltså, annars går det inte. Hugo står och håller med ficklampan. Men jag tänkte visa vad jag har på mig. Jag har dragit på mig mina sneakers från Zara. Mina blå byxor från H&M. En Massimo Dutti blus som jag har under min H&M-stickade tröja. Men nu så ska vi rulla ner till Kingside. Kingside. Och så ska vi käka lite middag. Nej, Hugo. Och så ska vi käka lite middag. För att vi vill inte gå ut och leta restauranger. Men det här är i alla fall min outfit for tonight. Du förstör så mycket. Jag har tagit en poke bowl med lite lax, avokado, gurka och reddisa och lite så. Och en cola. Hugo har tagit någon vegansk soppa med tryffel. Och sen någon kolsallad. Det ser så gott ut. Pappa tog svärdfisk. Idag igen. Och mamma tog någon pasta. Middagen är över och jag är tillbaka på hotellrummet. Jag tänkte att jag ska avsluta vloggen nu, så som vanligt. För att jag ska sätta mig och redigera. Sen så ska jag gå och lägga mig. Klockan är strax efter 8 nu. 28 tydligen. Så jag är jätte trend. Men jag ska sätta mig och redigera för att jag vill verkligen få upp dem här så att ni kan se dem. När ni vaknar, om inte på dagen liksom. Så ja, det är det jag ska göra nu. Men jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Jag hoppas att den blev bättre än igår. Det känns som att den blev bättre än igår. Vi ses i morgondagens vlogg också. Och då åker jag hem. Så det blir sista New York-vloggen. Men vi ses då. Mwah.